Grabbar, kör drag race på gatan. Vad har du gjort, sa jag? Det var den här ringsluten. Tjena. Grabbar, kör drag race på gatan. Kör på gatan. Kör långa sträckor. Tjena. Let's go. Det går verkligen. Ja. Yes, välkommen till en ny motorvlogg. Idag ska vi racea mot den här snubben, vad heter du? David. Det var David, hans Aerox för lite tyn på. Så får vi se. Lika i början, ja. Men sen så drog du på. Ja. Ja, men vad har den? Det var stage 6, va? Och lite grejer. Ja. Lite allt möjligt. Ja. Men den går ju gött ändå. Ja. Ja. Ja, som ni såg så fick vi pisk av en Aerox, men den är ju, jag såg en lista på den och det var, jag vet inte hur mycket tyngd som helst på en olika grejer. Men det är gött. Ja, bra, ja. Fan gött att racea lite. Lite straight race på nattkvisten. Ja. Hämta Aina hit. Första videon till dig. Lägg ut på YouTube. Ja, jag ska göra det. Vi har lite börn. Ska du inte bjuda en börn? Vad sa du? Ska du inte bjuda en börn? Va? Ska du inte bjuda en börn? Nej, jag gick fram bra. Det är fan dålig. Ja, då är det inte så gött. Nej. Fan, inte. Don't do it, ass. Hon är inte polisen. Vad har du gjort, sa jag? Det var den här ringsluten. Har du ringt polisen? En patrull kommer.
Kan du ta en sväng så och se det funkar? Ja, vad sa du? Jaha, jag filmar henne också. Jag ska bara åka och kolla steady. Jag kommer snart. Vi åkte runt och letat efter dem. Vi åkte till Donken flera gånger och skit.